2471 eller 2474 mängden av ett radioaktivt preparat avtar enligt funktionen. Jag skriver där. N av T är lika med ursprungsvärde E upphöjt till KT. Avtar så K måste vara negativ. Där N anger antal atomkärnor efter T dygn. En mätning startas när preparatet innehåller. Vända. Så har vi när 0. Så får vi 4,0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 21 stycken atomer. Okej. Då är förändringshastigheten, alltså E'. E' då är negativ 0,4 multiplicerar med 10 upphöjt till 21 stycken per dygn. Okej, klarar jag den här. Bestäm funktionen N. Okej. Så, om jag kan använda den här nu då, så har jag N, T. Vad blir N, T då? Det blir 4. Så 4,0. Det blir 10 upphöjt till 21. Är lika med NO. Det blir vår NO. Ursprungspriset. Ursprungsstycken atomer. Inte priset. Jag har procent med andra kurser som jag har. Så vi pratar om ursprungspriset också. Så ni får ursäkta mig. Ja. Vad ska vi göra nu? Och sen om vi tar N prim T så får vi NO eller N0 multiplicerar med K multiplicerar med E upphöjt till KT. Men den här skulle lika med 0, negativ 0,4 multiplicerar med. Jag ska göra så att det blir inte för mycket plats som tar 4. Det blir samma 10 upphöjt till 21 stycken per dygn. Så. Och då har vi 4,0. Det blir samma 10 upphöjt till 21. Det blir samma K. Det blir samma när T är lika med. När T är 0. Så får vi E upphöjt till K multiplicerar med 0. Och det här är 1 allihopa. Så har vi negativ 0,4 multiplicerar 10 upphöjt till 21. Dividerar vi båda led med 4,0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 21. Dividerar vi det också. 4,0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 21. Den här blir 1. Så har jag bara 4 dividerar med. 0,4 dividerar med 4. Så 4, 0,4, 0,4 dividerar med 4, det blir 0,1. Så den här är hela, så har jag K är lika med negativ 0,1. Så är det. Nu har jag, nu kan vi hitta N av T är lika med ursprungsvärdena då. Så har vi negativ 0,1. Nej, det var inte negativ flot. Det var 4,0. Multiplicerar med 10 upphöjt till 21. Multiplicerar med E. Upphöjt till K som är negativ 0,1. T. Är det den bara den frågan? Är bestämd funktionen 1 till?